Hallå, hallå och hjärtligt välkommen till ett helt nytt avsnitt av Barskåpet. Dagens avsnitt är en Tom Collins special. Och Tom Collins är en drink som är på gin. Det är gin, citronjuice, sockerlag och kolsyrat vatten. Så vi ska göra en sån drink. Men vi ska också testa de här. Då. Det här är Tom Collins mix som man kan köpa på Systembolaget. Den här är alkoholfri. Det finns även en likadan fast den här är 5% alkohol. Och den 5%iga kostar 26 kronor. Och den utan alkohol kostar 23 kronor. Så vi gör den vanliga drinken först och ser hur den smakar. Och sen prova vad de här två, hur de smakar. Det är de. Och sen gör vi ett litet bonus. Det sista vi gör. Men vi börjar med drinken. Jag har ett glas. Och sen ska vi ha. Har jag faktiskt en receptbok här. Jag visar er. Här har vi den ultimata barboken. Och där finns den drinken med. Så det ska vara 4 centiliter av gin. Och jag kör med den här då. Och jag har ett sån här måttglas. Så vi ska ha. Så, 4 centiliter. Så. Vi ska ha 2 centiliter citronjuice. Och det här är färskpressad citronjuice. Vi ska ha 1,5 centiliter sockerlag. Och den här kokade jag i morse. Och det är lika delar vatten och socker som man kokar upp. Tills socker smälter. Så skiljer man ner det bara. Så. Och sen ska vara soda vatten. Och den här kommer direkt ifrån min sodamaskin. Och då fyller vi upp det så man känner att. Så. Så då har vi drinken här. Den är lite diskvattenfärgat. Och tar vi på honk. Vad har vi den då? Så kommer vi röra om det. Och jag har en sånt här sugrör, metallsugrör. Så då bara. Och sen så testar vi det här. Gud vad gott! Det smakar citron, det smakar ja, mycket citron. Lite gin-citronaktigt. Det här var jättegott. Jag har aldrig provat förut, det har jag aldrig gjort förut. Grymt enkelt. Nu är det här 40%. För att ginnen är 42% till och med. Så. Ja, Tom Collins är en helt perfekt drink och dricka en varm sommardag. Eller till idag när det är hockey på tv. Så ja, den här var faktiskt jättegod. Så nu tänkte vi skulle gå över till de här. Och då provar jag faktiskt den alkoholfria först. Och då provar jag mitt provglas. Den
Den är lite mindre gulaktigt. Och det är väl för att den är mer så här massproducerat. Min heter, den gula för mig, det kommer ju från att det är citrondrickat. Så, ja. Den här var faktiskt också god. Okej, båda de här är kylskåpskalla också. Jag tog fram dem från kylskåp alldeles nyss. Och den här var jättegod. För att vara alkoholfri så... Det är som citrondricka. Citron, jag vet inte vad de heter. När man köper där fruktsoda, citronsoda. Jag vill ha någonting sånt. Den här var mycket lime. Inte lika mycket... I den här var det citron. Jag känner mer så här citron, den fräna citronsmaken. Det här är lite mer lime tycker jag. Men den var ju bra ändå, herregud. Så, nu ska vi testa den alkoholhaltiga. Ja, lika färg som det är på den alkoholhaltiga, eller alkoholfria. Ja, den smakar faktiskt precis likadant. Man känner inte alkoholhalten alls. Så vill ni testa de här två så och folk kör så ni kan ta den alkoholfria, den smakar faktiskt precis likadant som den alkoholhaltiga. Så men jag tycker den är god. Men 23 kronor för den alkoholfria och 26 kronor för den alkoholhaltiga. Det är lite väl mycket pengar tycker jag. Men goda är de. Ja. Lördagen närmar sig sitt slut och det här är ganska roligt. Jag tänkte att vi skulle gå tillbaka till det som jag fick lite kommentarer till senaste förra veckans film. Och det är att jag hade sagt gin och sagt även sagt rom på den här som vi testade förra veckan och absolut den är ju rom, absolut, det är Jamaica, det är inte gin utan det här är rom, det här är gin, det här är rom, så jag ber om ursäkt om jag sa fel. Jag ska förbättra mig och se lite rätt här och efter. Och sen så fick jag även kommentar om att jag har en till rökvisky. Och det var den här. Och när jag gick in på Systembolaget och tittade efter så absolut det var ju rökig. Den är inte lika rökig som den förra. Eller som den runda jag har. Men den är rökig, så få stycken har jag. Det är perfekt. Men nu, innan vi slutar för dagen, så tänkte jag skulle testa en cider jag hittade på Systembolaget. Och ja, jag tänker inte vänta till maj, för att i maj är chokladbollens dag. Och jag hittade faktiskt den här då. Det är pompom med chokladboll och den ligger faktiskt på 4,5% alkohol. Jag har inte fått stora förhoppningar på den
heter jag har erbjudit folk om jag vill ha testa, men ingen vill testa. De tycker att den smakar vidrigt. Hon på Systembolaget, så när jag köpte den, sa att den smakar mycket choklad. Så jag tänkte, jag testar. Jag köpte en bara. Och den är kylskåpskall. Lite gyllenfärgad. Luktar cider, luktar lite choklad. Ja, vi provar. Ja, det smakar inte så mycket choklad som jag trodde att det skulle bli. Utan den här var faktiskt... Cider med choklad är inte min favorit. Nej, men... Ja, vad ska man säga? Lite päroncider med choklad. Det är ingenting jag ska rekommendera. Men den är faktiskt inte... Jag skulle inte säga att ni inte har provat, utan har ni chansen att prova så gör det, absolut. Den är drickbar, absolut. Jag skulle inte slänga den, jag kommer inte att slänga den. Jag kommer att dricka upp det här. Men jag kommer inte att köpa den igen. Och den kostar 13 kronor på Systembolaget. Så, ja. Ja. Så, ja, det var det testet. Och det var de grejerna vi hann med idag. Och så vet jag inte vad som händer nästa vecka. Vi får se vad som hamnar på schemat. Det kan komma in lite nya i beställningssortimentet. Så att, kan vi kolla där och vad som kommer nytt till veckan som kommer. Så går vi där. Och har ni frågor nu så ställ dem här så kommer vi ta upp dem nästa vecka. Och hinner jag inte göra det, så ja, då tar vi det framåt när det kommer nya avsnitt. Så. Men ha en underbar lördag nu, så ses vi nästa vecka. Skål!